eller 5140, ja just det. Med en pinne och ett snöre ska Paul märka ut ett cirkulärt område med arean 100 kvadratmeter. Vilken omkrets får området? Okej. Okay. Så vi behöver radien. Det är den som vi behöver. Men vi har area är lika med radien upphöjt till 2pi. Vi behöver radien, så vi behöver dividera båda led med pi. Så har jag r upphöjt till 2 är lika med a dividerat med pi. Men på grund av det en kvadrat så tar vi roten ur av båda led. Så den här har vi bara r nu då, är lika med roten ur a dividerat med pi. Okej. Okay. Och vi vet att omkrets är lika med 2 radien multiplicerat med pi. Så omkretsen är 2. Radien är den här. Det vet vi redan. Roten ur area. Nej. Area först. Jag skriver area först. Dividera med pi. Multiplicera med pi. Så är det 2pi. Om jag sätter in tillsammans dem. Roten ur. Vad blir det? Area. Det står här. Arean är 100 kvadratmeter. Dividerat med pi. Så. Och räknar vi allting den där. 2pi. Multiplicera med. Roten ur. Shift. X upphöjt till 2, så det är roten ur 100, parentesis skulle jag kunna rekommendera, dividerat med pi. Så fick jag 35. Omkretsen är 2pi. Roten ur, ja. Det ska vara, omkretsen är, det blir 35,4 meter. Därför roten ur m upp till 2 blir det m. Skulle kunna visa hur gjorde jag, eller ni får helt enkelt leta efter den, hur man gör i er miniräknare. Om ni har ingen miniräknare som kan ge pi, så använd 3,14. Inte 3. Överslagsräkning är 3. Men inte när ni har miniräknare. Använd 3,14. Så att ni kommer så nära som möjligt.